Letar du efter en ny smartklocka kanske så här på höstkanten? Både Fitbit och Apple har släppt nya produkter inom det här segmentet. Här på vänster hand har jag en Apple Watch SE, deras nya lite billigare klocka. Och här på höger arm, här har jag Fitbit Sense, som är Fitbits mest exklusiva och fullsmockade klocka hittills. Så jag tänkte gå igenom lite vad fördelarna är med de här och vilken du borde köpa. För en gångs skull är av de här två produkterna vi jämför faktiskt Apple de som har den billigaste modellen, i alla fall om vi pratar instegspris. För Apple Watch SE, som Apple alltså släppte nu i höstas, den har faktiskt ett instegspris med den minsta boetten och utan eSIM för enbart 3 195 kronor. Vilket är några hundralappar billigare faktiskt än Fitbit Sense som jag har här på andra armen, som kostar 3 500. Och det är också det enda utförandet vi kan få just hos Fitbit. Men det gäller ju inte bara att vara billigast, det handlar ju också om vad vi får för pengarna. Och om vi snackar om sensorer, ja då får vi faktiskt mest här i Fitbit Sense. Det här är den första smartklockan vi har testat som har en EDA-sensor. EDA, den känner av konduktivitet i huden och ska på så sätt avgöra hur stressad du är. Och det är faktiskt någonting Fitbit har fokuserat jättemycket med Sense, just vår mentala hälsa. Apple Watch SE däremot, den kommer faktiskt enbart med en optisk pulsmätare när det kommer till just hjärthälsa. Medan här har vi till och med en temperatursensor i Fitbit Sense och EKG som inte är släppt i Sverige än men som ska komma hit. Så om vi ska ta overall, sensorer och så vidare, då tar faktiskt Fitbit hem den här ronden. En till aspekt där Fitbit faktiskt är överlägsna när vi jämför de här två modellerna, det är batteriet. Batteriet har blivit ännu viktigare nu, framförallt om vi kanske vill tracka vår sömn, se våra olika sömnstadier och så vidare. Då vill vi gärna ha ett batteri som räcker hela dagen med kanske ett träningspass, gärna med GPS aktiverat, för båda de här kommer med inbyggd GPS. Och sen så ha några procent vidare till sömnen så att vi kan ladda den när vi äter frukost till exempel. Och Apple Watch, när vi gjorde det här så klarade den ett dygn med råge, men sen fick vi ta och ladda den igen. Fitbit Sense däremot helt otroligt klarade 5+ dagar när vi testade det här. Det är helt sjukt, vi fick inte död på den. Ska sägas att det var utan Always On Display, som faktiskt är ett alternativ med Fitbit Sense, men som inte är ett alternativ här på Apple Watch. Gränssnittet hos båda de här är faktiskt riktigt användarvänligt, och det vill vi ge verkligen all cred till både Fitbit och Apple för att de har lyckats skapa en användarupplevelse som de flesta förstår med intuitiva gester och så vidare. Men om vi ska vara helt ärliga så har Fitbit lite att jobba på när det kommer till laggighet och buggighet. Den här skärmen till exempel har en tendens att släcka sig när vi inte vill det. Jag tror att ljussensorn är lite överaktiv. Och den lyser inte upp heller alltid när vi vill. Medan Apple med sin Apple Watch fungerar i princip alltid felfritt. Så just där, även om båda två är jätteduktiga, också de tillhörande apparna är superanvändarvänliga. Men vi måste säga att Apple tar hem den ronden. Slutligen, om vi ska prata kompatibilitet, vilket ju ändå är viktigt, så går det inte att komma ifrån att Apple Watch är till för iPhone och Mac-användare, men primärt just iPhone-användare. Det är nära integration med iOS, du har appen där du uppgraderar allting och så vidare. Fitbit däremot fungerar bra med såväl iOS som Android. Faktiskt till och med lite bättre med Android, och vi misstänker att det kanske kommer bli ännu mer på den fronten nu efter att de har blivit uppköpta av Google. När det kommer till appbutiken så i Apple Watch så finns typ alla appar vi kan tänkas vilja ha. Alla appar som vi redan har laddat ner till vår iPhone som också har stöd i klockan, de kommer upp direkt. Det kan vara allt ifrån vår favoritpodcast-app till kartor till en dating-app. Allting finns i Apple Watch. Hos Fitbit är det inte lika stort utbud om vi ska vara helt ärliga. Det är ganska skralt fortfarande i den appbutiken. För det mesta har man fokuserat på musikspelare och Spotify finns ju nu, vilket är toppen. Men också träningsappar.
Om vi då ska testa och prata lite om träningsfunktionerna så är de här båda två riktigt kompetenta. I senaste WatchOS 7 har vi fått nya mer specialiserade träningspass och träningsformer, och Fitbit har alltid varit superduktiga på att tracka träning, och nu med inbyggd GPS så är det ännu lättare att hålla koll på löprundan, så att vi skulle säga att det är lika mellan de här två. Om vi då ska försöka runda av det här och berätta vilken modell du bör köpa, så måste vi ju tyvärr säga att det beror på dig vad du är ute efter helt enkelt. Om du har en iPhone, då börjar det luta åt en Apple Watch. Har du däremot en Android eller känner att batteritiden faktiskt är väldigt viktig för dig, då skulle vi kolla på Fitbit Sense istället, just eftersom du får så många fler sensorer i den här. Hoppas det hjälpte dig välja vilken smartklocka du vill ha. Ni kan läsa mer i länkarna vi har nere i beskrivningen eller lämna en kommentar, så försöker vi svara på det så fort vi kan. Ha det fint, så ses vi sen. Hej då! Ja, precis så gjorde det, va?